Hur kände du på en skala mellan 1 och 10? 10. 10? Ja. Vem är mest känd av du och Jan Gio? Det är jag. Det är jag. Varför då? Jag har ju alla egentligen, i och med att jag gjorde så mycket tv-program. Jag gjorde tv i 10 år. Ja, det är nog jag. Men det, jo, det borde vara jag. Varför då? Längre tid i publiciteten och 10 år i tv.